Hej och välkommen till Föregångslandet. Jag heter Maria Arctedius. Vi är till för dig som vill veta mer om vad som händer just nu i den moderata politiken. Temat för kvällens program är våra äldre. Nu ska vi vinna valet. Med mig här ikväll har jag Per Schlingmann, valledare och Moderaternas partisekreterare. Per, det här är ju en lite kortare vecka, det är Kristi himmelfärd idag. Märks det på nyhetsflödet, tycker du? Tvärtom skulle jag säga. Vi har ju haft en tid bakom oss som har varit väldigt intensivt. Vi har haft en enormt allvarlig ekonomisk situation i Europa som vi är mitt under och hanterar, som inte minst handlat om Grekland, som ju inskärper vårt behov av att ha stabila statsfinanser och värna arbetslinjen. Men vi har också haft en period där vi har fortsatt en diskussion mellan alternativen och där SVMP har granskat. Så igår kom det ju en ytterligare mätning som just visar att det har blivit mer jämnt i opinionen. Och nu är det öppet och hänger på oss alla. Mm. Välkommen säger jag till Inger Koch, ordförande i Moderata Seniorer, och Margareta B. Kjellin, riksdagsledamot och talesperson för äldrefrågor. Tack så mycket. I måndag så talade Fredrik Reinfeldt inför ungefär 600 åhörare på Kinateatern i Stockholm. Vilka är de politiska alternativen i höstens val? Vad har genomförts för de äldre och vilken politik kommer att gynna våra pensionärer bäst i framtiden? Det var frågor som han tog upp. Vi ska titta lite mer på det här. Fredrik Reinfeldt, varsågod. Måndagen den 10 maj samlades 700 pensionärer här på Kinateatern i Stockholm. Ett brev från statsminister Fredrik Reinfeldt gick ut i slutet av förra månaden där han bjöd in 46 000 pensionärer att delta i ett möte med honom. Vi har försökt bedriva en jobbpolitik som ska underbygga våra välfärdsambitioner för äldre och naturligtvis också för alla andra. Och dessutom hålla uppe det svenska pensionssystemet så som det är konstruerat. I Sverige finns det ofta en kvardröjande föreställning om att begreppet pensionär är liktydigt med att inte längre hänga med eller att inte längre kunna stå på egna ben. Det stämmer för vissa, men långt ifrån för alla. För många nyblivna pensionärer markerar slutet på arbetslivet istället början på en frihetstid. Efter ett långt arbetsliv finns nu äntligen tiden till att utveckla sina intressen, till att resa och umgås med familj och kanske med barnbarn. Nu finns möjligheter att göra allt det där som tidigare inte hunnits med. Samtidigt finns det de som inte alls känner på det viset. De är mer oroliga inför framtiden. Om pensionen kommer att räcka till. Om man kan lita på att sjukvården finns tillgänglig om den skulle behövas. Och om vännerna kommer att finnas kvar. Dagens pensionärer är långt ifrån en homogen grupp. Hur ska alla pensionärers behov tillgodoses i framtidens Sverige? Vad tyckte du om statsministerns tal? Ja, jag har aldrig sett honom så här, men han är ju fantastisk att prata. Ja, det var väldigt bra tycker jag. Och han var rak och tydlig. Absolut. Okay. Ja, Margareta, äldre och pensionärer. Vilka är de politiska alternativen när det gäller det här i höstens val? Ja, vi har ju alliansen som står för en tydlighet när det gäller kvalitet och där vi sätter människan i centrum. Den får vi ju sätta mot då den rödgröna eller vänsterkartellen som istället sätter det politiska systemet i centrum. Mm. Och för mig är det ett väldigt enkelt val. Människan är alltid viktigare än det politiska systemet. Mm. Som talesperson i äldrefrågor så måste du få en mängd frågor från våra väljare. Vilken är den absolut viktigaste frågan för våra äldre idag som du ser det? Ja, det viktigaste tror jag att de upplever att de känner att de duger och att de finns till och att de har ett eget värde och fortfarande ett självbestämmande. Upplever du att de känner så? Jag upplever att det är väldigt många som känner sig otrygga i det här, att de har inte möjlighet att välja bostad, de har inte möjlighet att välja vårdgivare. De känner sig otrygga om vården ska räcka till och om de ska få den bostad eller kunna leva med sin äkta hälft. Mm. Vad brukar du säga till dem? Ja, jag säger att det vi har gjort under de fyra sista åren, det visar ju att vi har satt den här kvaliteten i centrum. Det har varit viktigare att sätta människan och att de ska få göra sina egna val. Det är ju märkligt att precis bara för man har fyllt 65 och fått ett vårdbehov så är helt plötsligt så är det en politiker som ska bestämma var jag ska bo eller vad jag ska äta. Mm. Inge, du är ordförande för Moderata Seniorer. Kan du lite kort berätta vad ni gör?
Ja, vi är ju ett nätverk inom Moderaterna och vi har då inom partiet, vi är inte ett eget förbund. Och det ser jag ett värde i, för det gör att partiet också måste engagera sig. Så vi gör det tillsammans. Vi träffar då seniorerna naturligtvis. Vi har träffar på dagen och vi är organiserade som partiet i övrigt är. Men framför allt så hör vi och vi lyssnar. Och det är väldigt viktigt, ja, det är nog så att viktigt. Höra vad de tycker. Vad tycker de äldre? Men där vill jag väl säga att det är väldigt olika, för vi är inget kollektiv. Det enda vi har gemensamt är att vi har fyllt 65 år. Men vad tycker du är viktigast att lyfta fram i det som alliansregeringen har gjort då, så här långt? Jag tycker det är viktigast loven, alltså att vi har en rätt att välja. Men vi har också en rätt att välja bort det vi inte vill ha. Att vi kan välja hemtjänst, det vill väldigt mycket till när man släpper in en främmande människa i sitt hem till exempel. Att vi kan välja var vi vill bo, hur vi vill bo, men också att vi kan välja de hjälpmedel som vi behöver så småningom. Tänk dig själv. En bubberutig rullator ner för Drottninggatan. Visst är det käckt? Det gäller att gilla läget. Alla blir äldre, men vi måste göra något roligt av livet. Det tycker jag absolut vi ska göra. Mona och Fredrik har debatterat flera gånger nu i radio och tv efter att vänsterpartiernas skuggbudget lades fram. Och nu senast i söndags i Agenda. Och Mona säger då att det ska bli bättre för pensionärerna om de vinner valet. Vad är er reaktion på det? Nej, det tror jag inte. Jag hade på telefonen då en äldre person som bor i Bromma. Och det stod i tidningarna om honom idag. Han hade bott i sitt trähus, i ett gammalt trähus. Det var lite drygt 130 kvadratmeter, så det var inget stort hus. Han hade bott där i 30 år. Men grannen hade sålt sitt hus för väldigt mycket pengar. Så han kom upp i ganska hög skatt om den nya skatten kommer till, den nya fastighetsskatten. Och han hade betalat allt på sitt hus bara för att han skulle vara skuldfri och ha råd att bo kvar. Per, vad säger du om det? Jag tänkte också fråga, tror du att det blir några skattesänkningar för pensionärerna under nästa mandatperiod överhuvudtaget? Ja, nu som jag sa så är vi i en orolig ekonomisk tid, så vilket utrymme som finns återstår att se. Men vi har ju sagt från Moderaternas sida väldigt tydligt att först kommer det att hålla ordning i det statsfinanserna. Sen kommer viktiga välfärdsförstärkningar. Därefter om det finns möjlighet också skattesänkningar, och då har vi pekat på behovet av att fortsätta med att sänka skatten för låg- och medelinkomsttagare. Att höja brytpunkten, alltså det som kallas för samhällsbärarna, sjuksyrror, poliser och andra också kommer få sänkt skatt. Och det här med fastighetsskatten, men att när det sker så ska vi också sänka skatten för landets pensionärer. Att det sker tillsammans med att man sänker skatten för löntagare, det tror jag är viktigt. Sen så säger vi nej till att införa fastighetsskatt. Vi säger nej till att chockhöja bensinskatten som drabbar väldigt många äldre. Så att det är en skattechock som på många sätt väntar landets äldre om olyckan ska vara framme. Framförallt om man bor utanför våra städer också. Ja, och med det avslutar vi del 1 av Föregångslandet. Ikväll har vi diskuterat de viktiga frågorna inom äldrepolitiken med Margareta och Inger. Nu fortsätter vi programmet på www.moderat.se där vi kommer att diskutera politiken framöver. Om några veckor presenterar Alliansen sin äldrepolitik för valet. Går det redan nu att säga något om innehållet? Dessutom äldreomsorgen. Vad har gjorts under mandatperioden och vad kommer att göras framöver? Det ska vi prata mer om. Vi ses på nätet.